Det är exakt mitten. Okej. Okay. Så ni måttar vingen. Problemet här är att man kapar sig genom bromsljus också. Ja men snälla någon, ta inte bort det, kan du få kortare bromsljus. Kanske bromsljuset kanske försvinner. Nej, det gör men det inte. Men du lär väl ska ha vingen åt rätt håll? Nej, det kanske inte. Det går inte. Det går. Det här är inte en vinge, det är en tak, en så flakbåge. Ja. För vingar är töntigt. Man ska väl lita på Tims måttar nu då. Sämre har man säkert gjort. Det där ser väl jävligt rätt ut. Men kapa då. Okej, så den här biten där mellan ska kapas ut. Ja, därifrån till dit. Får jag det här materialet av dig sen? Ja, absolut. Ljusa. Micke. Okej. Ja, om du vill. Micke, vi skriver i miniatyren handsågar Supra Vinge. Oh, jag vet. Är det bara vanlig plast? Ja, jag känner det. Jag gillar att vi kapar där nu. Vi är inte riktigt säkert på om det är helt rätt. Ah. Vad är det? Va? 12500 kronor plus moms. Och du kapar i två bitar. Det är en bitar. Locket? Jaha, det är ja. Ja, bara från locket. Vet du vad ett sånt lock kostat här Marocken? 22000. 22800? Oh, yeah. X moms. Kom där, the price is right. Jag vet inte, en sån där jävla, alltså, om man har kåpa. Jag tror kåpan kostar 55000 eller något sånt där. Och du bara kapar sönder grejer du. Gratis. Ja, ja. Jag har inte den blev gratis. Jag har inte betalat 12 000 för den. Ja. Så jävla off är det inte. Det blir nog bra om man. Det var kan någon stå och hålla mig. Allt detta för en jävla isbil. Vi skulle fått den innanför luckan så här. Kolla. Men då vet du. Ja, men kolla kanten. Så du kan öppna luckan då. Oj. Ja. Värt. Är det något fel att ha han här? Nej. Måste ju bara kapa mer. Mycket mer. Det ser ut som, han ser ut som de bilarna i filmen Bilar. De är typ vinge på vinge på vingen. Typ så ser han ut. Måttan var det emellan där så halverar du det. Ja, typ 14. Ja, 7 på varje. Det är bra. Nu kör vi på det här. Måttning. Och säkert kapar han för kort, vet du. Säkert. Ja just det, ni har inte tänkt på en annan sak. Vinkeln, jo det har jag tänkt på, men jag har ignorerat. Det är ganska bra ju. Alltså det kan bli, oh! Det är hyfsat. Det blir fan coolt. Men det är inom späck. Ja, satan. Kolla bromsljuset, det som är kvar utav. Okej. Åh jävlar. Åh, han gick. Det är smartast att borra underifrån. Ja. Så det inte syns så mycket. Det här kan vara bland de bästa sakerna jag har gjort. Vinge! Han blir för kind att sitta ihop nu, eller hur? Jo. Ja. Inte godkänt nu. Ja, men vi prövar ställan på här nu då. Så jävla ja. Här vi ingen ska köra av. Alltså det är ju fan bra passform till och med. Hyfsat. Ja men hyfsat. Skjut in skum i spåran och Ja, och sen bara skala av det. Ja. Lasse ett geni! Ja, han är inne. Kör bara. Oh. Men han tog inte i rutan. Jag sa ju det hela. Men nu! Nej, nu. Alltså! Nej,
Jag vet varför den där inte grepp, eller för du får träffa i bulthålet. Sitta med nu. Tungan blev. Hör och öppna. Ja men du. Du, det är ju bra. Vi fyller hela flaskan, för då fyller man ut. Ja. Och det som kom ut, det skär man av sen. Ja. Man typ hörde hur det... Vad undrar du med skruvhålen? Har du fyllt hela jävla... Ja! Fyll fogen till 30-40%. Sitt fast! Ja. Smorsen? Nej, det är inte det. Det är hela kärnan som sitter fast. Nej. Åh, vad fint! Vadå? Nej, turbon. Det är jättefint ju. Det... Ursäkta? Det här var samma sak som vi gjorde på den gröna. Då gjorde vi en T-kors. Och sen då satt vi... tog olja till turbonen från här och sen hade vi satt oljesystemen åt sidan här. Egentligen, nu när jag tänker efter så är det helt onödigt. För när den där oljelampan börjar lysa, då är det för sent ändå. Det vet vi ju alla, att när oljesystemen börjar lysa, då är det för sent. Och speciellt när han sitter på T-korsan han visar typ ett kilo för liten då, för all olja bara flyger iväg ut i turbon, så att... Ärligt talat vet jag inte, nej, nu när jag pratar om det så inser jag att det är helt meningslöst. Jag bara sätter hit nästan slanganslutningen istället, det blir mycket lättare. Kika nu, är det här... Det där är acceptabelt. Jag vågar inte korta den här. Nej. Kanske... Ja, kanske lite typ någon... Ja, men alltså typ den här tar, ja, precis, om man tar bort den gamla skarven där. Den förstärkt den här. Men jag har ju fler. Oh. Nu! Ja, ingen oljeretur, ingen packning, ingenting. Men du kan ju bulta fast dem med din packning nu. Oljeretur och grejer kan du bygga på plats. Nej, för du kommer inte åt att dra åt returen. Alltså du ska rör. Bara ta dit en bit rör. Ja, precis. Men gör det nu då. Men ja. Den här ska gå in och åka ifrån. Nej, jag tänker åka nu snart och äta. Och sen kommer du tillbaka. Ja, det vet jag. Jo, men skärp dig. Kolla, jag aldrig någonting. Mikael Sven Westlund som postnord 3-5 arbetsdagen. Oftast händer det inte. Hör du Micke, det här är fan tätt. Ja, det är bara bensin. Micke! Jag vill ha klammer. Ja, vad proffsigt. Alltså, det blir nästan för bra. För bra, nu ska vi inte överdriva här. Lite silikoni här bara. Och så där är så bra. Du är stolt även där. Ja, garanterat. Det ser ju hyfsat ut. Har du hyfsat? Ja, men... Eller det är avlyftning det här lilla, ja, kolla, ja, runt här. Som händer fan. Jo, jag vet vad som händer om man inte har avlyftning. Alltså tanken suger ihop sig. Jaha. Varför öppna ett handlock istället? För låt det bli att fylla upp i rören. Ja. Tror jag har råd tanka fullt nu jävlar. Hallå. Vad har han gjort? Åh, idiot. Men vad då idiot? Och vart är returen? Vänta, jag kanske kan rädda allt det här. Vänta nu. Är han symmetrisk? Ja, nu går det bra. Kolla vad bra det blev. Nu är det så här.
Det blir ju typ bra. Nej. Nej. Tänk om det är rätt. Ja, men det kan kanske inte. Ja, Lasse. Oh. Ja, men nu kom det lite. Då så. Det ser faktiskt ganska proffs ut. Det är en dag som har gjort det. Förutom att det står pant på locket, men... Det här är skit. Ja, det var jävligt dumt. Det här är synd. Jag utgår från att tanken alltid är tom. Ja, du har rest dig slangen då. Jag glömde bort att dra åt den. Åh! Oh. Men det är överallt. Jag har följt dagens tema hela vägen. Åh, oh, det här är som en ny turbo nu med olja i sig. Jaså? Ja, men känner sig inte att den är godkänd. Den är fan godkänd. Ja! Ja. Regis. Ja. Är du nöjd? Ja, ganska. Du trodde inte på att det här skulle funka idag? Kinda trodde jag det, men... Alltså, hade inte jag gjort så på pumpen har aldrig gått. Nej, det är sant. Avgaspackning, behöver man det? Nej. Avgaspasta, är det packning? Ja. Nej, nästan imponerad. Att såsen höll. Ja. Fast vi vet ju inte hur länge han räckte till. Där är soppapumpen ifrån 2-3 Saab Turbo. Så att, det här är en Saab Turbo så att det borde vara. Ja. Ja, då var vi Elans bror igen. Så jag vet inte vad fan... Om de håller på att fixa bilen med Mikkel, vad fan är han verkar inte vara kvar. Jaha, tjå! Så ni bara fixat Micke nu? Ja, Micke har blivit moggen. Ja. Micke har blivit Micke. Okej. Okay. Går åt helvete då, Micke tycker att vi är idioter. Ja. Det är ett teams i det. Ja. Micke tycker att det är bra med Micke också. Och alltså... Det var ett bilvist visst om det hade varit något seriöst. Han är bara glad att han slipper göra så han vet det. Inte, det är därför det är super secret. Mm. Ah. Så du håller på här fram med rörerierna och du håller på med fogerierna. Blev det nästan bra då? Ja, det där var ingen skruvdragare. Det duger för, som film för spackor. Ja, fan. Är det någon som har sett skruvdragare? Typ där. Ja. Så, då kör vi då. Kommer någon fler eller vad? Henke. Fan vad fin! Ja, fan då! Går det nu? Ja, det går. Ja, det här går. Bultan där först han hamnar av. Ja, jag vet, men... Får du ihop nu? Ja, men du! Vi tänkte göra så här först också, men han tyckte att det skulle ligga för nära här, men nu är det safe här. Ja. För det här röret är böjt så. Jo. Typ när det sitter på, för att komma från rambenen. Jo. Det är från en 940 Turbo. Ja. Det är från Hägglund. Hägglunds Bons! Och så kolla Lambda. Lambda hål här. Åh, fan, det är ju proffsigt där. Ja, jag vet, jag har typ tänkt på det mesta. Du har typ tänkt. Fan vad nice med lamnan där. Vad jävligt glad vi blev för de små grejerna. Titt på det här skiten och vi bara wow! Ska jag täcka över eller vad heter det, skruvarna eller ska de synas? Det är väl ingen större mening att försöka täcka. Det blir så jävla mycket. Ja, det kommer att bli som en bula under istället. Fan vad fint du gör nu. Nej. Ja men. Hur blir det? Kolla fylla inne vid lamporna. Ja fan, det är bara slipa där sen. Ja, det blir bra det. Ja, vi skyll på det. Det är krokiga rör. Ja, förlåt Micke om det blir dåligt, men vi bara hjälper dig. Ja men. Ja, om man vill. Ja, vad fan tog den vägen då? Det spelar ingen roll, jag ska ta ha han.
Har du inte rörbit lite emellan? Nej, skål. Åh fan, det är väl tung. Det ser inte så jävligt ut. Eller hur, typ nästan. Åh fan, förutom skåren då? Så den går inte in där. Hade du med? Nej. Se jävla gullan. Det är ingen batteri in här heller. Japp. Ta på bordet, minusen. Va? Tryck ner minus. Stressad då. God jul! God jul! God jul! God jul! Nu, vi har inte rom bättre så vi får jobba av det. Nu har vi dragit in vakuumslang här för laddtrycksmätare och så håller vi på att fulela. När du startar ska det vara vakuum. Ja precis, han ska ju... Vi prövar då. Fan vad du blir. Men du kan ju testa starta då. Ja. Varför väntar du? Ingen diesel, vet du? Ja, men vadå? Jag visste att det skulle hända. Det är annars som tostar du för hand. Ja, redo. Det funkar, Micke. Eltejp. Godkänt av Pimp My Ride. Mm-hmm. Är mer. Ja, den måste ju klämmas i liksom. Kan man pumpa skit nu då? Ja. Oj! Åh! Då kan du skriva stora bokstäver med den här. Jaha! Mm. Åh! Så igår när jag får hem var Tim och Tommy fortfarande här. Och sen nu när jag kom hit i morse, då ser jag här på min framruta. Även traversen som hängandes ovanför bilen numera, vilket gör mig kinda orolig. Well, öppna huven, vi öppnar väl huven då. Jaha. Jävla lås. Och så en arm med kameran. Oh shit. Vänta. Åh, oh, wow! Med skärmpipan. Nice! Hur fan fick de där att funka? What the fuck? De är till... What the fuck med lambdarna? Ja. Lambdamutten sitter redan där. Så det här är ju uppenbarligen en Volvo downpipe. För den här tycker jag känner igen. Fan, det blir ju bra det här med skärmpipan. Jag är jävligt nöjd att de har... Även att de hittade det röret som var perfekt böjt för att gå upp lite grann här, för... Det är med fastskruvat, men vad i helvete. Jag är faktiskt lite impad. Och luftfilter har de satt dit då. Nu jävlar. Och plugga till och med. Med hjulbult och stripes, ja. Det var ju fränt. Så slapp jag ju det. Jag tänkte inte ens sätta dit ett luftfilter, men... Ja, de kopplar in... Vad den här då? Vad heter det? Med T-kors på. Vad går den då? Oh shit! Jag tänkte mig koppla in laddrycksmätaren. Helvete, man behöver inte ens vara längre. Saker blir bara gjord. Det är omvända dagen när jag får saker gjort. Vad fan är traversen här för då? Jag har säkert bara hängt dit den för att jävlas med mig. De har börjat spackla vingen och... Hur länge var de här igår? Jag for vid typ 10. Ja, men fan vad nice. Då kan vi hoppa fram lite grann i göra listan här.